Romario. Här är Rajovic. Jetta Rajovic kan avsluta därifrån. Rajovic med skottet i mål! Enemark med en god aflevering her til Milica Rajovic, der er lige ved at trykke af langt udfra. Gør det bare med venstre! Det er et fremragende mål af Milica Rajovic, der fuldstændig på egen hånd. Kommer ind foran. Oj, det går ikke. Vi har stammet ind. Og selvfølgelig Milica Rajovic. Vi har ikke set noget til ham, men åh. Passningen öppnar upp Halmstad-försvaret. Hymmet kan komma loss mot Simons Grabb som förlänger. Här är Mileta Rajovic! Och då har vi 2-0 Kalmar! Det är som någon som går till Mattias Höst. Det är en god avlevering från vänsterbacken. En chime inlägget och så är det Rajovic! Och den stiger sig in i mål! Så är han på plats igen. Topscoren från sista... Förkerte vej från Victor Anker. Det går den helt förkerte vej. Jesper Christiansen tar över. Nej, det altså foran Frederik Juel Christensen. Det kan give en mulighed her for at sende Rajovic afsted i dybden. Ah, den ligger bagved her, men Rajovic får den med alligevel i to omgange. Og så scorer de. Første gang, de er farlige Næstved overhovedet, og så er der udlignet. Op i fødderne på, der flager de her. Det er det, han allerbedst til. God vending. Høst kommer med et flat indlæg, og der flager i god redning, og så er der 1-0 i anden omgang. Returen bliver samlet op af Mileta Rajovic, og så er han alene på topscorerlisten i Nordic Bet Ligaen. Så er kampen fuldstændig lukket. Mads Akker, han er storspillende. Fremragende, snyder to videre, man kan komme til afslutning. Ligger han til side til Mileta Rajovic. 3-0, og så tror jeg, at opgøret er lukket. Nu ser jeg det i hvert fald. Nærmest umændt. Simon Skrabb nætede en af målskytterne for Kalmar Jakon nu i form af Karlsson Romario. Sätter en fin yta och då nickas den in i mål. Rajovic. Och då är ett förtroende som också växer. En spelare som har spelat både för P19 och nu A-laget. Här för Kalmar Stede kommer tvåan. Med kvarten kvar så får han presentera sig även i den här gruppspelsmatchen. I Superettan. Här kommer Rajovic för Kalmar. Rajovic i mål! Kalmar tar ledningen inför hemmapubliken. Och han gör mål. Igen. Rajovic skjuter. Och titta! Succén fortsätter för dansken. Fjärde målet nu på tre matcher. Karlsson för det hemmalaget. Håller tugga nu på Rajovic här för ett hattrick! Han gör det igen! Mileta Rajovic med sitt tredje mål i matchen. Ett slag. Löfsson. Ja, tillbaka på Simons Grabb. Når han den där? Ja, det gör han. Och titta, det är 1-0 för Kalmar! Mileta Rajovic!